Pollys mamma, fru Peachum, har inte samma syn på kärleken som sin dotter. Hon sjunger balladen om det sexuella beroendet. En karl kan vara satan själv på allvar. En slaktare och alla andra kalvar. En knöl, den värsta hallik som du finner. Vem tar musten ur den killen? Kvinnor. Vill han det eller ej, han trillar dit. Det är det sexuella slaveriet. Vad bryr han sig om Bibeln och om rikets lag? Han tror sig egoist på alla vis. För den som ser på en kvinna är på hal is. Undviker därför kvinnor överlag. Men prisa inte dag förrän sol gått neder. Mot natten rider han på dem som seder. Ja, mången man såg mången man gå under. En mäktig själ kör fast i något luder. Och den som heligt svor på såna grunder, vem grävde gravarna åt dem? Jo, luder. Vill de det eller ej, de trillar dit. Det är det sexuella slaveriet. En söker sig till Bibeln, en till rikets lag. Någon annan blir kristen, någon blir ateist. Till lunch han aktar sig för ägg, ja visst. Han säger, för idéer lever jag. När natten lockar med sin ljuva slummer är han på nytt beredd att ta ett nummer. Där är en kar nu nästan klar att hängas och skäras ner och sen i gropen slängas. Den släckta kalken snarlikt stoftet skrudar. Men vad har killen i sin skalle? Brudar. Fast galgen väntar, trillar han dock dit. Det är det sexuella slaveriet. Han är ju redan såld, ett vanligt föremål. I hennes hand han såg en Judas lön. Och ganska nära låg då detta rön. För honom kvinnans hål blev gravens hål. Och må han svära bäst han vill och gorma. Till natten ska en horas säng anstånd.